Ja, god kväll, den här videon idag. Så här, i full. Ingvar Jens, välkommen hit alltså här nu. Den sista videon här nu ikväll. Det blev alltså S. Som det blev igår va? Eller, ja, just det. Just det, det var nog igår också S. Det kommer inte ihåg nu. Jag kan inte fråga. Spelbox hade jag, just det, S och Kosta. Ja, det här vi inte, vi hade Ghost Laxton där, men i alla fall, boken där som ja, jag hade beställt på Laxton. Men i alla fall, nu ska det här alltså bli då Sway, alltså Bobby Rydell. Svensk text där. Och nu har jag på mig skjortorna för att det ska jag dansar med en tjej. Ja, inte jag, men ja. Ja. Jaha, ska vi ta det alltså då det här och nu ska ni tänka att ni kopplar av här med lite dans här, lite svänget här, men svävar fram, man svävar alltså, svävar. Sway, svävar fram i dans, i en dans provisor, ja. Så, ja, ja. Så här då alltså. Sway på svenska. Bobby Rydell. Det här är alltså på svenska då alltså. Här då. Att få dansa så här i en dans. Här med dig. Jag är min. Spela fram som på lätta mån. I en dans som jag får. Spela fram i en tidlös gång, gång på gång, i vår sång. Ja, det är det som gör livet glömt, och det känns alltid så skönt. Jag är lycklig att dansa så här, ingenting kan få mig ur det här. Jag har länge tänkt dansa med dig, och nu har jag fått chansen. Här med dig, det är inte svårt att dansa med dig. I vår dans som vi har nu. Vi svävar så fint tillsammans här. Och det är så underbart. Att få dansa så här i en dans. Här med dig, gör mig. Sveva fram så på detta mån. I en dans som jag får. Sveva fram i en tidlös gång, gång på gång, i vår sång. Ja, det är det som gör livet lönt, och det känns alltid så skönt. Jag är lycklig att dansa med dig, ingenting kan få mig ur det här. Jag har länge tänkt dansa med dig, och nu har jag fått chansen. Här med dig, det är inte svårt att dansa med dig. I vår dans som vi har nu. Vi svävar så fint tillsammans här. Och det är så. Oj, ursäkta. Vi är om hela denna video. Det här bara. Det dör jag lite stund. Orden här stämmer inte riktigt. Alltså det blir någonting här. Faktiskt. Vänta ett tag. Så kommer vi att tillbaka. Det här videon jag ska ta bort. Jag kommer tillbaka snart. Om en liten stund igen så får vi se.